Hej och välkomna till Sundhult. Tänkte fortsätta med den här vattenautomaten för hönsen och få till det och komplettera det så att det blir ett lågtryckssystem. Det är det ni får se idag. Ja. Välkomna tillbaka till Sundhult. Det är fullt upp med olika saker hela tiden, så man blir lite splittrad och så väntar vi på att våren ska komma så att vi får lite värme och skönt och lite energi. Det känns som att människan behöver lite fotosyntes också med sol och grejer för att få energi och komma igång, precis som all växtlighet ute i naturen. Fortsätta med den här idag var det tänkt alltså. Den matas via den här slangen, har vi ju sagt, med vatten. Jag har faktiskt satt dit en slangklämma här nu för att vara säker på att det verkligen sitter där. Och det vattnet som kommer i den slangen ska vara lätttryck. Och då kan man ju sätta på en tryckreducering på vattnet in till de här. Det vi väljer att göra, det är att vi har skaffat en liten låda som vi tänkte sätta i taket med en flottör. Och så kan vi koppla in vatten här som gör då att den fyller på den här och stänger flottören av så att det finns vatten i den. Och sedan så ska vi borra ett hål i här och sätta dit en nippel för den här kvarttums, som sedan gör att det blir självfall. Eftersom den här sitter då upp i taket så kommer det att bli trycket av vattnet här som fyller på våra automater. Och ni som såg förra videon också, så finns det ett trick med den här lilla lådan, plastbyttan här i botten. Varför är det en plastbytta där, fick vi frågan om efter förra videon, där jag visade hur man monterar själva den här klockautomaten. Och det är för att det ska vara en ballast i den så att den hänger stadigt och inte gungar för mycket när det är dels om dagen ute och det är vind, och dels när hönsen håller på att picka här, så ska det vara en vikt i den. Så man kan fylla den med vatten om man vill. Jag tänkte jag skulle försöka hitta sand eller grus att fylla med så att den bli stabil på det sättet. Ska visa det sedan också, men de som bara tittade på förra videon, de missar det. Men först så ska vi se om vi kan göra ett hål i den här. Det går ju att göra på lite olika sätt. Jag köpte en slangnippel och så gör jag ett litet hemmabygge här. Det går säkert att göra på betydligt mycket bättre sätt egentligen. Men man tager vad man har. Så ska det nog bli bra det också. Thank you.
fick med packning. Och så också. Ska vi ha på en slang där också för att se att det fungerar. Det som bekymrade mig lite över den här är att den här lådan har en kant här. Medan själva flottören som var kom med monterad. Den sitter lite på kanten här. Jag misstänker att det har med att göra att flottören, om den monteras på den här biten som inte är centrerad, att den går emot kanten här då och inte fungerar fullt. Men jag hoppas att det ska vara tätt där ändå. Men det är inte helt säkert. Men som sagt var, vi köpte lådan med flottör och flottören monterad. Och sen fick man då själv montera en slangnippel. Man kan ju ha flera slangnipplar om man har flera klockor. Jag har köpt såna här T-rör istället. Och här har jag faktiskt också sagt en slangklämma för säkerhets skull. Så att det håller tätt. Men nu så ska det gå bra. Förhoppningsvis att trycka på den där, ja. Perfekt. Och så tar jag på en slangklämma här också för säkerhets skull. Så visar det ju sig om det är tätt eller inte. Ja, men då har jag fixat fram vatten här. Då ska vi se. Kopplar vi in vattnet där. Och så får jag gå och slå på det. Och så förhoppningsvis så ska ju flottören här då, när den har fyllt på, stoppa inloppet. Och så ska vattnet gå av självutlopp ut här sedan. Nu ska vi se. Då ska vi ha upp denna slangen här. Se om vi kan peta i den där. Så att den är högre än det själva lådan. Så att då ska det inte komma ut något vatten där. Då provar vi. Börja tystna i alla fall, flödet. Så kan man lossa den här och justera flottören så att den trycker, alltså när den ska stoppa, justerar man med den här kulan. Och den här kulan trycker till en ventil där inne då som gör att det slutar. Och har vi det så här så kommer ju aldrig vattnet upp till den här, det här inloppet där, vilket faktiskt är bra, för då behöver vi inte bekymra oss om det läcker här uppe eller inte. Och rent teoretiskt nu så ska jag kunna ta den här slangen och lägga ner den, och så borde det kunna komma vatten här sedan, eftersom det är lägre punkt. Titta, nu kom det vatten där. Precis som det ska. Och då blir det bara självtryck och då blir det lätttryck. För annars så kan det vara så att det står och läcker på ett dumt sätt här när man har högtryck och så, att den trycker ner själva ventilen och så där. Men det här fungerar ju. Då ska vi fylla den där klockan med sand där nere. Plus att vi ska också hänga upp den ordentligt. Och då har jag köpt kedjor. Så jag ska istället för de här snör. Det följde med snöre såg ni med den här. Men jag tänkte jag skulle hänga det i kedjor istället. Av två anledningar. Dels för att det är robust. Och dels så har jag ett schackel. Eller, så att man snabbt kan placera det i rätt höjd då. Vilket blir väldigt bra, att det är lätt att justera höjden. Om man har en djupströbbe till exempel som ökar i höjd hela tiden, så är det lätt att justera det i höjd sedan. Så där är jag. Nu har jag testat det här lite och sett att om det håller tätt. Det jag skulle kolla på den här nyköpta baljan var ju att bottenpluggen var ordentligt återdragen. För den läckte lite. Nu tänker jag fylla med sten här. För att inte hela klockan ska gunga i vinden eller när de pickar på den.
Tanken är nog att man ska fylla med vatten. Två anledningar att jag gärna gör det med sten istället. Ett, det är att om det är vatten och de pickar på det, om vattnet börjar skvalpa så borde det bli så att det gungar ännu mer av vatten som skvalpar fram och tillbaka. Två, det är att om vi använder de här ute i hagen också, har några inne i växthustunneln och har fler på andra ställen. Om man sedan vill förvara dem och inte behöva tänka på att tappa ur vattnet här under, då är det bra med sten som inte fryser och kan spräcka själva den här plastbehållaren. Jag vet inte hur mycket sten vi ska ha i. Den här kanske kunde ha lite mer i sig. Då vi gör så här också. Jag tycker det är svårt att veta, men det går ju att öppna och fylla på mer sedan. Så provar vi. Så sätter vi tillbaka locket här då. Så. Skruvar i pinnen igen. Får ni en repetition på hur den ska monteras ju. Där är den i. Ska vi se så att den har gått över på alla sidor där har den. Tar vi klockan. Trissan med packningen. Fjädern. Själva ventilen kan man väl kalla det för. Så lyfter vi upp klockan. Så, och vrider runt. Så ska den vara tillbaka. Och så sätter vi en hake som vi kan sätta i kedjan sedan. Och så har jag satt dit en slangklämma där över också. Så att inte den ska lossna där. Då ska den vara ordning. Jag får hämta lite mer sten till den här bara. Så! Och det vet ni ju att när ni tittar på vår kanal, vi provar ju att göra en massa saker. Det är inte säkert att allting är rätt. Men vi vill visa vad vi gör och hur vi provar olika saker. Och för dig som köper våra ägg så vill vi visa hur vår verksamhet är. Så att du vet hur hönorna har det och vilket arbete vi lägger ner för att du ska kunna få bra grönbetesägg. Så. Får vi prova att hänga upp det då? Ja, den stora utmaningen blir ju att hänga upp den här i taket. Men jag tror jag ska prova att lägga en... Locket ska ju på där, så det ligger ett lock där bakom som är på. Vi försöker spänna upp det med kedja runt där så får vi se. Så att den inte kan glida så mycket i sidled. Så det är steg ett. Jag ska se nu om jag kan få upp den här. Ja, då ska vi se om vi lyckas och få upp den här i taket. Det är det som är tanken. Jag har hämtat några kabinhakar här som vi ska använda. Eller som jag ska använda. Se om det kan fungera. Stoppa den i fickan. Tänkte mig. Här någonstans va? Så. Se om man skulle kunna låsa den i den där kanske. Så där någonting. Tror ni det kan fungera? Det är väl egentligen bara att prova. Det är det enda sättet att få svar på om det fungerar. Vi kanske ska koppla in
en sån här klocka också. Jag ska hämta det. Jag tänker mig att vi skulle ha en. Ska vi se här. Stegen står bra. Går vi upp. Tänker mig att vi sätter en som sitter ganska nära från detta hållet. Så. Tar vi in en klocka här. Eller vattenautomat eller vad du vill kalla det. Kommer de att bli supernyfikna här när man kommer med denna. Och här har jag fixat så att här finns det en sån här kabinhake som gör det lätt. Så vi kan få det i rätt höjd här på något sätt. Vad nu det är. Men det var så någonting kanske. Och sen så ska vi ha upp vattnet till taket också. Bäst att ta upp det innan de börjar komma och hacka på det här. Tänker jag att vi ska kunna ta oss igenom här. På något sätt. Och det kunde vi. Så. Och så ska vi ha den andra. För hamna nästan det där är nu. Ska vi ha en ny länk. Borde ha en liggande här som passar rätt så bra. Ja, titta. Bra, bra. Många som springer bort där av hönorna som springer bort i andra änden när jag är här. När de... Det här är ju någonting som inte brukar hända i hönshuset så att säga. Och det är ju så när de är ute, då springer de in i äggmobilen eller under äggmobilen för att ta skydd. Men här inne, då får de hålla till godo med att springa bort i andra änden. Så då skulle vi ha en klocka till, tänkte jag. Och som tur var så hämtade jag. Oj, nu ska vi se här. Får lämna grinden öppen där. Tro på att ingen springer ut. Så. Tut tut i luren, här kommer jag. Kan det bli bra med den, tror du? Ohyfsade höns som inte svarar. Så, och så var det vattnet också, va? Får jag öppna här, för här har jag skruvat ihop. Om jag ska dra det på samma sätt som på andra sidan. Och så ska vi dra dit den slangklämman, för säkerhets skull. Man vet aldrig vad hönsen hittar på. Och det är ju dumt om det står och börjar läcka om man inte är på plats. Ja, hörde ni. Tror ni det här kan fungera nu? Rent teoretiskt så ska det vara att bara sätta igång det här nu. Och då skulle jag behöva flytta på det vattnet där så att det kommer upp här istället på något sätt. Ska vi se om vi kan göra det. Ska vi prova? Ja, vad katten. Vad kan hända? Det kan bara gå fel. Spruta lite gjorde det. Men det slutade ju också. Läcka här i slangen däremot. Det får vi ju fixa. Den här tror jag att jag ska ta och göra om. T
till en mer mjuk slang. Ja, vi ska se. Det var en O-ring som var skadad i ena änden där, så att det kanske går. Nu har jag gjort den lite längre också, men det är inte en jättemjuk slang. Det är en Biltema-slang som vi har provat massa olika trädgårdsslangar genom åren. Men den här blåa Biltema-slangen med en lite hårdare kärna har fungerat väldigt bra. Vi har provat olika märkesslangar och så, men den verkar fungera väldigt bra, eller har fungerat bra för oss. Nu ska vi se. Och det är bara jag. Inte helt rakt där, det skulle ju varit perfekt rakt kap där egentligen, men den ska ju tryckas igenom och sen ska den klicka förbi den där O-ringen som sedan ska täta då. Så gör vi så här. Så, och sen tror jag att jag ska byta plats här på den här också, så att jag kommer i ett annat läge. Se här vad vi kan hitta på. Kommer jag ner där? Nej, det gjorde jag inte. Så här kanske. Så. Där har jag den. Och så lyfter vi upp den. Se om vi kan spänna åt den ett steg till här nu. Ja, det ska nog gå. Så. Ska vi göra ett nytt försök här då? Se om det håller tätt. Är ni nöjda nu? Med vatteninstallationen. Och en skarv där också som vi ska se att den är tät. Ser tätt ut. Ja, men då så. Då funkar det ju. Har vi automatiserat vatten i två klockvattenautomater. Satt det ballast under så att den inte ska hålla på gunga när de är framme och pickar i den. Satt upp en balja där uppe för att få lågtrycksystem till dem. Vi fyller på med vatten utifrån stallet. Hit in i baljan och sen går det med självtryck i de här slangarna ner. Perfekt, det är så det ska fungera här ju. Vad bra, då har ni vatten där. Då kan jag ägna mig åt annat istället. Bara fixa det sig själv så slipper jag gå och hämta massa baljer med vatten. Så flera gånger om dagen, jag och Hanna. Men till nästa gång så säger vi hej hej från Sundhult.